Emily fick loss stocken. Överlycklig. Fick du loss den? Ja, vad duktig du är. Ska du ha den? Ska du springa? Hopp och lek. Ja, hopp och lek. Kom igen då. Den är lite tung den där. Ta den då. Tror du Husse orkar kasta den där? Kasta den på marken. Kasta den på. Ta den då och lek med den. Så kasta. Ta den då. Ta den då. Nej, jag vill inte ha den. Varsågod. Varsågod. Hennes favoritpinne. Gud, har den att kasta med. Ja! Ta den då. Ska vi leka? Och kasta då. Ta den då. Ta den då. Oj, vad leka. Men den är alldeles jättekladdig, äcklig. Du får bära den själv. Du får be Husse kasta den då. Tror du han orkar det? Loss, Emily. Loss. Hej. Vi ska inte kasta den i vatten.